Nobody told me about the secret. Can you keep a secret? How I turned my life this way. I am you, you are me. In this double life, I have the power to be. I need a place for me. We are more than we are. We are everything we want to be today. Some gravity unlocks the door. Elefantprinsessan, runorna. Det är så underbart att få komma hem. Kan det bli vackrare än så här? Jag kommer snart. Välkommen hem! Du använder magin väldigt effektivt för att vara ofrälse. Tack, min herre. Men kan du nu vara snäll och befria mig från denna groteska fasad? Självklart. Diva. Så prinsessa blir bara skickligare och skickligare på sin magi. Hur skulle du vilja beskriva hennes utveckling? Som ständigt pågående. I takt med framgångarna, hennes kungliga förtjänster som prinsessa, utvecklas de också? Hon bor ju i ett litet skyffe. Varför förvandlar hon det inte bara till ett palats? Hon kan knappt sköta vanliga sysslor med sin begränsade förmåga. Sysslor? Är hennes krafter så klena? Hon övar nästan aldrig på magin. Och hon håller sin kungliga identitet hemlig för alla utom några få. Så du menar att hon behåller kontakten med helt vanliga människor? Ja, det skulle jag påstå. Att hon sympatiserar med vanligt folk kommer hon att glädja av när hon bestiger tronen. Om det inte vore för den där elefantpojken Kuru som sparar henne, tror jag att hon skulle vara lycklig och bara förbli vanlig. De står varandra nära nu. De är ordentligt motbjudande. Men herre, om man skulle kunna skilja dem, så skulle det enda som sporrade henne att bestiga tronen vara borta. Men hur lyckas man med ett så dyrligt företag? Jag har en plan. Trolla tillbaka mig, så visar jag dig. Till den groteska fasaden. Jag känner mig så. Men det tror jag inte Kuri gör. Jag tror att jag förstår din tanke. Iväg och fånga en elefant. Eller levitation? Jag ska se efter, men prinsessa snälla, gå inte runt med runorna sådär hejvilt. De är extremt unika. Det är människor som säger hejvilt också. Snälla, lägg tillbaka dem i lådan. Jag vill bara veta vad man har den till. Ja, inte är det transmutation. Coolt! Det hade det varit om du visste vad du gjorde, men det visste du inte. Så får man föreslå mer övning. I eftermiddag. Det går inte, jag ska repa med bandet. Kuru! Du har fått besök. Det verkar inte så bråttom. Hej, jag bara undrar om du ville göra mig sällskap till skolan. Visst, absolut. Jag tänkte göra Julia sällskap till skolan. Det är väl inte något problem, eller? Nej, varför skulle det vara det?
Jag hämtar väskan. Då så. Du har gjort någonting med ditt hår. Vad fint att du märker det. Om. Kul att Kuro skaffar vänner på egen hand. Ja, rörande. Vad är det med dig? Varför de tag i det här brödet någonstans? Återvinningen? Kolla. Jag ska fråga. Julia och jag har diskuterat möjligheterna av att ta ett glas juice här efter skolan. Och? Är det okej med dig? Julia, kan du ursäkta oss en liten stund? Jag hjälper dig. Ja, tack. Kuru, du behöver inte be om tillåtelse för såna här saker. En tjänare ber alltid prinsessan om tillstånd. I synnerhet om det planerats aktiviteter. Ja, som magiträning. Jag sa ju det, jag måste repa. Jag hoppades du hade ändrat dig. Du behöver inte mig nu då. Till att repa musik, nej. Alltså, kan vi ta en juice? Tack. Ta det från början en gång. Snyggt jobbat, Kur. Och kan vi koncentrera oss den här gången kanske? Vi? De är hemskt duktiga. Det är så man räknar ut den vertikala asymptoten på hyperbelen. Nu är allting kristallklart. Ja, ses sen då. Ses Alex. Ses Marcus. Varför oroar du dig för Kuru? Kuru? Jag gör väl inte... Okej, det är bara det att han inte är så världsvan typ. Inte i vår värld i alla fall. Men är det bara det? Ja. Du är inte, jag vet inte, typ svartsjuk? Svartsjuk? Nej, det är klart jag inte är. Okej. Hej då. Hej då. Vi ses. Jag uppskattar verkligen att du hjälper mig. Det bästa ligger framför oss. Diagram över omvänd proportionalitet. Du är så fin. Tack för hjälpen, Kuru.
förlåt om jag generar dig. Du vet, kyssen. Det är ingen fara. Lite överraskad. Jag med. Det var inte planerat, det bara känns rätt. Ja, precis. Vi ses ikväll. Det gör vi. Har prinsessan tid? Visst, kom in. Jo, Kuru. Jag väntade tills Julia hade gått. Här har du den här. Du tappade den. Det kan inte vara möjligt. Förutom när du tar dem utan att säga något så vet jag alltid vad jag har dem. Så vad gör de nu då? Har du gått och burit runt på dem hela dagen? Jag hade knappast något val när jag hittade dem på frukostbordet, mitt framför alla. De låg åtminstone tillsammans och inte spridda hejvilt hur som helst. Är det så du ser det, prinsessan? Ja, det är det. Jag tycker du borde vara lite mer fokuserad och mindre till strä. Ja, prinsessan. Jag tänkte att jag skulle se en film efter middagen ikväll. Om det är okej med dig. Jag har redan sagt det, Kuru. Du behöver inte bli tillstånd för såna där saker. Med Julia. Ja, fast nu när jag tänker efter. Jag tycker faktiskt vi borde öva lite mer magi. Och redan nu ikväll. Ja, prinsessan. Så ring upp Julia och säg att det inte funkar. Det kan jag göra, men hon har ingen telefon. Så passande då. Nej, inte om hon vill ringa. Jag menar passande för dig så du inte behöver backa ur. Ja, jag säger till henne när hon kommer. Okej. Så vi övar ikväll då. Ja, prinsessa. Försvunna. De har fullkomligt gått upp i rök. Ja, det fattar jag. Jag menar, hur gick det till? Vadå? Bara du och jag känner till att de finns, prinsessan. Antyder du att jag har tagit dem? Jag tänkte att du kanske ville ge mig en läxa för att förstå deras värde. Och det var en effektiv läxa. Glömmer jag inte i första taget. Jag har inte rört dem. Är du säker på att du inte har gömt dem? Varför skulle jag göra det? Så du kan slippa magiträning och gå på bio? Jag bär mig inte åt sådär. Inte jag heller. När såg du dem sist? Sluta, vi har letat överallt. Jag begriper inte, så försiktig som jag var. Ingen har rört vid väskan förutom jag. Det är inte sant. Du gav den till Julia på skolan, och hur väl känner du egentligen henne? Hon skulle aldrig stjäla. För att hon är lite lätt snygg. Hon är mycket snygg. Whatever. Även om hon inte stulit så distraherar hon dig och då glömde du bort dina plikter. Tjena. Anita sa att ni var här. Ska vi gå på bio nu då? Nej, tyvärr går det inte. Kuru tappade bort en sak och det är hemskt viktigt att vi hittar den. Vad är det? Bara en låda med gamla pusselbitar. Du såg inte dem i hans väska, va? Nej. Ska jag stanna och hjälpa dig leta? Nej, jag tror det räcker, tack. Vi ses imorgon. Över omvänd proportionalitet. Vi kanske ska fortsätta diskussionen någon annan gång. Ja, särskilt eftersom det inte finns något att prata om. Kom nu. Men Kuru då? Han klarar nog av att gå till skolan själv. Ska vi dra eller? Ja, vänta inte på mig. Jag måste resa till Manjipur och berätta den hemska nyheten.
Ja, precis. Lycka till med det. Tack, prinsessan. Nu känns bördan lättare att bära. Bra. Vi måste resa till Manjipur. Anala, jag måste resa till Manjipur nu. Har jag lyckats att kränka dig också? Varför ser du så nöjd ut? Hur ska jag komma till Manjipur om du inte... Det är fantastiskt vackert här. Men det är väldigt långt till palatset. Du tänker inte ta mig dit, eller hur? Du straffar mig för att jag tappade runorna. Nåväl. Jag har åtminstone dig att prata med på vägen. Anala, släpp förbi mig. Anala! Anala, släpp förbi mig nu! Den där kuru är alltid en lyckost. Julia är het. Säger du? Men nej, jag vet ingenting om henne, men jag får jättekonstiga vibbar av henne. Ja, hon lär inte ens ha en mobil. Är det sant? Har hon inte? Det är helt stört. Tänk, hon är den enda personen som haft chansen att ta runorna. Vi måste luska ut mer om henne. Ja, du har rätt i. Vad gör du här? Kuru, åh, vilken tur att du kom. Ena stunden promenerar jag i Alex trädgård och sen var jag här. Vad hittar du dem? Vad menar ni med inget? Det finns ingenting, ärligt. Nada. Hon går inte i någon av klasserna. Hon har inget skåp. Ingen känner henne. Hon verkar inte ens vara inskriven här. Och nu så är runorna borta. Och jag som sa till Kuru att det var hans fel. Ni får säga något till lärarna. Kuru? Anala Bok! Anala! Stanna! Snälla. Jag är ledsen, Kuru. Jag vet inte vad som tog åt mig. Jag vill inte skada dig. Bekymra dig inte över det. Jag förstår vad du menar. Så du kan manjiporisk kampsport? Du är inte alls någon ny elev på prinsessans skola. Kuru! Hon stal runorna. Var det nödvändigt? Kuru blev ju hotad. Eftersom jag håller av honom var min instinkt att skydda honom. Hur har de kunnat hamna här? Det är en lång historia. Jag vet inte om jag förstår allt.
Men jag har runorna, det är det viktiga. Hur kunde du vara så inkompetent? Förlåt mig. Jag var tvungen att skada mig så där. Det gjorde ont. Du kanske vill känna mer smärta. Nej, herre. Förlåt mig. Jag kanske får försöka igen. Hur? De är inte medvetna om att jag kan kamouflera mig till Fjäril. Jag kan fortsätta spionera. För det första är det inte din förmåga. Jag gav den till dig och nu tar jag tillbaks den. För det andra, nästa gång jag vill skicka en insekt till den andra världen använder jag en riktig. Det kan knappast vara mindre intelligent. Helt klart var Varsan den ansvarige. Förlåt mig, Omar. Jag ska vara mer vaksam nästa gång. Vi har runorna. Och prinsessan mår bra. Du sköter dig väl. Och Anala också. Men du har rätt. Du måste vara alert. Han är en farlig motståndare. Och han tar större risker nu. Prinsessan kommer att fråga om vad som har hänt. Ja. Men du får inte berätta om Varsan. Försök att lugna henne. Relationen som du utvecklat med henne, den kommer att hjälpa dig nu. Ja. Det är helt sant. Ah, där är du ju. Har du väntat? Självklart, du kommer ju inte tillbaka och blir orolig. Det behövde du inte vara. Så du fick tillbaka runorna? Ja. Med stor hjälp av Anala. Och vad hände? Det var lite luftgropar. Följ med mig. Hon måste ha vetat om runorna från början. Hur kunde det ha gått till? Enochs bok säger, magin tar outgrundliga vägar. Det är något mer du inte berättar, va? Jag är själv osäker på mycket av det som hände. Ärligt talat så blev jag distraherad. Hon var lite lätt snygg. Jag borde inte ha slagit bort din oro så lätt. Jag borde litat på din kungliga intuition. Inte utgått ifrån att det var ovärdigt. Visst, det var ovärdigt. Strunt samma. Nästa gång sköter vi oss bättre. Ja, absolut. Oh. Man ser kinkig.